Inslaget presenteras av Craft, officiell souvenirleverantör till HV71. HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings energi. Ja, HV71 tar kanske säsongens skönaste seger här hemma mot Skellefteå. Det blir 3-0 på tavlan. Andrea Pettersson, hur är känslorna i kroppen just nu? Det är som du säger, det var en skön vinst. Och det kände man ut på isen efter slutsignalen. Det var många glada känslor och lite som en klump som släppte i magen. Ja, vad liksom, ta sig igenom den här matchen? Ja, det var ju en tuff match. De spelade ju bra med bra fart och vi får spela mycket försvarsspel, men tycker ändå vi gör det hyfsat. Och vi har Joni där bak som gör många riktigt bra räddningar. Och sen har vi ett hyggligt powerplay. Vi gör mål i första och sen lyckas vi sätta dit två puckar till. Ja, ni var ju lite tillbaka, jag tryckte första perioden, men ni fick ju det här målet i powerplay och rida på, så att säga. Hur viktigt var det? Ja, jätteviktigt att få både 1 och 2-0. Men PP-målet där var ju skönt att få det tidigt och direkt. Och så måste vi prata om den där straffen, Andreas, som går till historien lite grann. Ta oss igenom den där straffen. Ja, men jag fipplar lite med pucken där precis när jag ska skjuta. Så får jag en paniklösning och jag tror jag ställer målvakten mer än vad jag själv beställde. Och får med mig både farten och pucken med en toe drag där, som det heter. Och lyckas få med mig den runt och få in den runt honom. Och vad tänkte du liksom när de skulle videogransa det här? Hade du koll på vad man får göra och inte får göra? Jag vet ju att man inte får stanna. Så det var det jag försökte att inte göra. Jag försökte få med mig farten hela vägen och det blev ju godkänt. Nu är en match kvar. Bra utgångsläge får man ändå säga. 3 poäng och ja, ganska många mål. Hur tänker du liksom kring torsdagens omgång, André? Ja, ingenting är ju klart, så är det ju. Värre saker har ju hänt, så vi måste ladda om här, åka ner och spela säsongens sista bortamatch här eller seriematch. Och vi ska göra allt för att ta poäng där nere. Stort grattis. Tack.